Hallå, hallå! Välkommen tillbaka! Jo, det var så här att jag satt på min yogamatta och det kom ett väldigt viktigt ämne till mig idag som handlar om manipulativa relationer. Och då tänkte jag att jag skulle ta och dela med mig av mina tankar kring det. Nu är det så här att det är ett åskväder på väg in här, så vi får väl se om det kanske gör lite väsen av sig, det märker vi. Men i alla fall så är det så att det här ämnet är ju jätteviktigt. Och det är jättestort. Och jag tänker att jag ska inte göra det så här jättestort. Men jag ska ändå gå igenom det utifrån de erfarenheterna och kunskaperna som jag har hittills i livet i alla fall. Och jag tror att det är många som kan känna igen sig i det här, om inte annat så i alla fall på den kollektiva nivån i förhållande till hur våra myndigheter och diverse andra instanser beter sig gentemot oss faktiskt. Men jag tänkte inte att jag skulle börja där, utan jag tänkte faktiskt att jag skulle börja utifrån egen erfarenhet och hur den här typen av relationer har gett mig olika kunskaper och erfarenheter som jag sen använde i mitt uppvaknande. Och då kan vi ju säga så här att ja, men jag var med om en väldigt manipulativ relation när jag var väldigt ung. Och jag ska inte gå in så mycket, det är ju privat så det kommer jag inte prata om, men jag tänker att jag ska i alla fall försöka prata om det utifrån vad man kan dra för lärdomar av det. Och som ung så är man ju väldigt liksom kanske lite naiv, lite man ser det goda i människor och väldigt nyfiken också på vuxenlivet och alla de här liksom vad det innebär med relationer och med jobb och med alla möjliga saker och sådär. Och jag är ju uppvuxen då som yngst i familjen, så att jag har ju då syskon som är 10 och 14 år äldre än mig. Så att jag har ju hur ska man säga där? Det har ju varit väldigt mycket att jag har försökt kanske vara som dem eller göra som dem eller att nå upp till någon form av att ta rygg på dem på något sätt i olika sammanhang och att deras åsikter och de som varit äldre än mig har alltid vetat bättre så att säga. Och jag vet inte om det nödvändigtvis har varit sagt till mig så. Men det är ju så man tolkar det när man är minstingen. Liksom att ja, nej, men det är nog så att jag får lyssna här och jag får vara liksom... Man är minst helt enkelt. Och de åsikterna man har är kanske inte alltid de rätta. Eller att man inte förstår saker på samma sätt som de äldre och sådär. Så att... Med det, även om jag har en väldigt fin familj så jag har ingenting att klaga på, men det är mycket saker som händer där med en. Det vill säga att jag insåg ju under den här resan att jag har ju förminskat mig själv väldigt mycket och mina åsikter och att jag alltid har satt de som har varit äldre har jag satt liksom lite piedestalaktigt sådär att de vet bättre och de ska man lyssna på och så. Och i mitt fall så träffade jag då en man som var väldigt mycket äldre än vad jag var. Och det klickade väldigt sådär intensivt och var väldigt intressant. Så, alltså för en ung tjej som jag var så var det ju väldigt spännande. Men det var ju också det där att man är ju väldigt lätt påverkad i sådana situationer. När man kanske själv inte vågar ta sin plats, vågar uttrycka sina åsikter och när man också då ser att, eller vet att då den här personen är mycket äldre och borde liksom veta bättre än vad man själv gör då. Och så. Men, så det var liksom en grundplåt till varför jag hamnade lite grann sådär. Och it takes two to tango.
Så att det här är inte alls så att jag ska sitta och vara väldigt negativ gentemot den andra parten på något sätt. Utan det här är bara reflektioner kring hur det kan gå när man helt enkelt inte riktigt vågar ta sin plats och lita på sin egen magkänsla. För det var ju det som hände. Jag kände ju väldigt, väldigt tidigt i den här relationen att det är någonting som inte stämmer. Och jag hade ju väldigt starka magkänslor som talade om att det är något som inte stämmer här. Liksom. Allting ser väldigt bra ut på ytan. Och det är väldigt intressant och det är väldigt fina ord och det är väldigt så, men känslomässigt sett så var det någonting som inte stämde och jag kunde inte sätta fingret på vad det var för någonting. Och jag hade ju inte verktyg i det läget att verkligen gå in och tänka eller reda ut det på egen hand så att säga. Utan det blev istället att jag kom in i någon form av övertänkande och överanalyserande som inte tog mig någon vart. Istället för att lyssna på den inre känslan så att säga. Och hur det än var så inledde jag en relation med den här mannen och han var ju väldigt kontrollerande till slut. Och det är ju det som de här manipulativa relationerna oftast är. Det saknas tillit från båda parter och det saknas kommunikation och det saknas emotionell, vad ska man säga, kontakt egentligen. Och det kan bli väldigt, oftast är ju den ena parten väldigt dominant versus den andra då som är den svagare som inte vet hur man ska uttrycka sig kanske eller hur man ska bemöta den här typen av dominans och så vidare. Nu var jag i en relation som den var inte liksom fysiskt att det var någon övergrepp eller någonting sånt där, det var det inte. Men det var psykiska påfrestningar och väldigt vad ska man säga? Ja, men alltså nedtryckning helt enkelt. Den typen var det. Och det var mycket sådär att till en början så blev ju jag då väldigt höjd till skyarna. Varpå sen så bakom stängda dörrar när relationen hade pågått ett tag, då var jag ju inte värd någonting i princip. Och mina åsikter och mina känslor och det som jag ville framföra, det var inte aktuellt. Det var inte intressant och det var absolut inte, det hade vi inte tid för helt enkelt. Och naturligtvis förstod jag att nu är det ju något som är galet. Men som empat och lite så här naiv ung så tänker man ju då att nej, men jag ser ändå att jag skulle kunna göra en skillnad här på något sätt. Jag skulle kunna nå fram till den här personen kanske och kunna göra något. Och det här är ju det är det största felet man kan göra. Och tro att man kan förändra någon annan. Och det fick jag ju lära mig under den processen. Att det så funkar det inte riktigt. Men det tror man ett tag. Och jag tror att det är många som kan känna igen sig i det. Man ser en potential. Man ser att okej, den här personen är inte på något sätt dum i huvudet, men den har väldigt många saker som den skulle behöva jobba med, varpå man själv då liksom stänger av sig själv för att man på något sätt känner att jag kanske kan göra någonting här. För att det finns känslor med bilden om man vill väl, helt enkelt. Men nej, det gick inte så himla bra det där. Och det blev så att vi gick skilda vägar ganska dramatiskt kan man säga. Och så var det, var många lärdomar man tar med sig ifrån det. Och det var väldigt svårt att läka den tiden efteråt. Det är så oerhört mycket saker som, eller vi hade en tendens att trigga varandra väldigt mycket. Så att det var väldigt mycket triggers och jag hade ju inte varit i en sån relation där man hade så mycket konflikter. Det var jag ju inte uppvuxen med, så det var ju väldigt nytt för mig och väldigt påfrestande och väldigt energikrävande.
Men samtidigt så i efterhand så kan jag ändå se att ja, det fanns en mening med varför jag skulle vara där. För att jag skulle lära mig att uttrycka mig ordentligt och dessutom inte ta någon form av skit rent ut sagt. För till slut så blev det så låg nivå på det att jag kände att det här kan jag inte stå för. Jag kan inte bli behandlad på det här sättet och det här, nu har vi passerat min gräns liksom alldeles för långt. Så det här kan jag inte gå med på. Så att naturligtvis så fanns det ett syfte med varför jag skulle uppleva det där och det var att jag skulle växa på kuppen. Även om det naturligtvis inte var en rolig upplevelse. Men jag hade inte riktigt kunskapen att hantera den här typen av bearbetning. Och jag gick, det var i samband med att jag ansökte till stress- och friskvårdsterapeuten och certifierad coachutbildningarna som den här separationen ägde rum. Och jag kände att men där kanske jag kan få lite hjälp och liksom bara ägna mig åt mig själv ett tag och få lite nya verktyg och sådär. Och det fick jag ju, det var fantastiskt kul och inspirerande och dessutom träffa fina likasinnade att diskutera med. Men så gick det några år och sen så hamnade jag i en liknande situation igen. Dock inte i en nära relation så, utan det var vänskapsrelationer. Och det blev... Det var inte riktigt så att jag var den som utsattes, utan det var i den här gruppkonstellationen så var det en sån här sak som ungefär utspelade sig. Och när det uppdagades så började jag tänka att nej Karin, varför i hela friden ska jag gå igenom det här en gång till? Och mycket riktigt så när de här sakerna uppdagades att det här var ett beteende som fanns, den här typen av manipulativt beteende som fanns mot en av de här som vi hade i vår grupp. Jag blev inblandad därför att jag blev väldigt god vän med de här som hade den här typen av relation. Och hamnade någonstans i mitten, ville hjälpa till. Framförallt för den personen då som då hamnade var lite form av offer då i det här. Och tänkte då att ja, men jag kanske kan, i och med att jag har den erfarenheten jag har och vet hur det är att vara i en sån typ av relation, så kanske att jag kan hjälpa till. Och där blev det också ett stort crescendo. Och det blev liksom, vi gick skilda vägar och sådär, därför att det var... Det var så infekterat så det gick inte riktigt att ta sig an på något konstruktivt sätt helt enkelt. Och det är ofta så har jag förstått. Och där förstod jag ju också att herregud, det här är någonting som har gått i mina släktled bakåt också. Det har varit sån här typer av manipulativa relationer. Och utnyttjande av människors godhet och välvilja att finnas till för andra och att göra gott för andra. Det har utnyttjats ofta. Och då förstod jag i samband med den här händelsen då, när den kom så nära in på igen, att nej, nu är det nog så att jag måste titta på det här. Varför upprepar det här sig i mitt liv igen? Och det var ju så att jag under en längre tid, under den här vänskapstiden med det här gänget, vi hade ju vansinnigt roligt ihop också. Men jag hade alltid en underton av att det är något som inte stämmer. Precis som jag hade i den där relationen med den här mannen. Och kände att nej, men det är någonting som är galet. Och jag kan inte sätta fingret på vad det är. Därför att vi har ju så himla trevligt ihop. Och vi har jätteroligt. Vi gör massa roliga saker. Och ja, så där. Det kändes ju egentligen rätt så bra. Men en underton av att det är något som inte stämmer. Men jag kunde inte förstå vad det var. Och återigen så lyssnade jag ju inte på den där. Utan jag tänkte bara, men allting är fine, liksom. Det är bara inbildning, det är mig det är fel på, kommer man ju till då igen. Det är mig det är fel på, det är någonting med mig som jag måste, det är någonting jag har, den här stressen och den här oron som jag känner, det är den
som spökar och det är någonting fel på mig helt enkelt. Att det är någonting som jag behöver bara jobba med. Och så förtryckte jag det där igen, tryckte undan, svalde och kände liksom att det får vara liksom. Vi har ju så roligt ihop ändå, så det är ju säkert, det är bara inbillning, lite så, igen. Men sen som sagt lärde jag mig då att igen, eller så uppdagades då den här konflikten, eller vad man ska säga. Och så förstod jag ju då att, aha, okej, jag var inte helt dum i huvudet. Det var någonting som var någonting som jag inte kunde sätta fingret på, som jag då fick en uppenbarelse kring. Och det var ju väldigt tråkigt återigen att det skulle bli en sån dramatisk upplösning av det där, men jag tror att det är fler som kan känna igen sig i det där, att det är väldigt svårt att inte, eller att när man har med såna människor att göra och när man själv är i en situation som är väldigt, jag vet inte, man är ju i en situation där man försöker kommunicera. Men man blir inte hörd. Sådär. Man kan kommunicera på vilka olika sätt som helst. Men med tanke på att den här typen av människor som har den här typen av manipulativt beteende har inte självinsikten att förstå vad det är de själva gör fel eller vad det är som de skulle behöva förbättra för att man ska kunna nå varann. Så att det är därför som det är en väldigt, alltså det är därför det blir det här crescendot, tror jag, därför att det är många av de här välvilliga empaterna som vill väl och vill kommunicera någonting för att kunna komma vidare eller förstå varann eller någonstans hitta en förlåtelse kanske, för om det är sådana typer av konflikter där man behöver hitta det. Men det är ju det att de här människorna ofta förstår inte det, utan de tycker inte att de själva gör någonting fel, utan det är omgivningen det är fel på. Och är det så att det kommer till att de kan behöva be om förlåtelse till exempel, som man själv då skulle vilja för att det har gått över diverse gränser både en och två gånger, så är det att visst, de kanske kan göra det på ett ytligt sätt, men sen kvarstår beteendet för de förstår inte hur de ska bryta beteendemönstret. Och det är därför som det är så svårt att få det att man kan komma till någon form av resonans eller reason, som man säger, att man kan resonera med varandra. Det går inte riktigt för att man kommunicerar inte på samma villkor. Så det var tråkigt att det skulle behöva bli ett sånt crescendo igen. Men det var ju andra sidan så att där fick jag ju lära mig att okej, nu har jag ett beteendemönster som jag behöver titta på. Varför attraherar jag den här typen av människor in till mitt liv? Där jag behöver ha den här kampen och behöver ha den här konflikten inombords. Där det är någonting som inte stämmer fast så ytan visar annorlunda. Så att jag började jobba med det. Och i och med att jag la det inre pusslet och började förstå den här otroligt viktiga magkänslan som var väldigt stark vid båda de här tillfällena. Under en lång tid var den väldigt stark och jag valde att trycka bort den. Så var det ju också det, va? Att till slut så börjar man ju då ifrågasätta det som man ser runt omkring. Ja, men nu är det ju så här, va, att de här personerna står och säger de här sakerna på tvn eller vad man nu ser dem någonstans. Men det är någonting som känns galet med det där, för att de kan ju inte hålla sina löften och det där, det är bara snack, det är guld och gröna skogar men det händer ingenting. Vad beror det på? Varför är det så att vi ska hålla på och springa runt i ett ekorrhjul med så här och si och så många timmar arbete och betala så här mycket i skatt och behöva betala för att existera? Det känns ju inte rätt. Nej. Just det. Vem är det som kom på systemet egentligen? Det här känns ju inte rätt. Och på den vägen var det. På den vägen var det i uppvaknandet att jag förstod att okej, det är någonting som är fel här ute.
Därför att jag började lyssna på min inre magkänsla. Och jag började applicera den här biten som jag då hade lärt mig av att okej, du säger det här, men jag känner det här. Och när jag känner det här så betyder det att känslan är rätt och det du säger, det stämmer inte. Och det är här som det är så viktigt när vi kommer tillbaka till vår resonans igen. Och kan urskilja vad är det som är rätt för oss och vad är det som är fel. Och jag tror att det är jättemånga som kan känna igen sig i det. Men det här var ett exempel på hur man kan använda den här typen av erfarenheter. Och sen någonstans applicera det i hur man kan se på den externa delen av vårt uppvaknande i samhällsform, så att säga. Och det är ju där också som då vår resa från vårt huvud till vårt hjärta verkligen tar fart och börjar förstå att okej, det är här som vi faktiskt hittar sanningen. Det är inte där uppe och det är inte det vi ser, utan det är det vi känner som är sant. Och sen är det också så att en annan lärdom som jag tar med mig från det här, det är ju att jag behöver inte veta alla gånger varför min magkänsla säger som den gör. Utan jag behöver bara lita på att den har rätt. För hade jag, säger så här, att jag hade litat på min magkänsla i båda fallen, så hade jag ju inte gett mig in i de där trassliga relationerna. Oavsett om det var en kärleksrelation eller vänskapsrelationer. Nu ångrar jag det inte idag, naturligtvis. För jag förstår ju att det har varit en del på vägen. Eller två viktiga hållplatser på vägen. Och att jag har i uppdrag att bryta den här typen av mönster i mitt släktled. Men jag har ju med mig nu att det är så att det känns galet. Då är det något som är galet. Och naturligtvis också så aldrig i livet att jag tänker tillåta mig att bli behandlad på det sättet igen. Och det är ju också applicerbart i det stora uppvaknandet. När man ser hur det här manipulativa spelet går till. Att man bara kör med oss precis hur som helst. Och de senaste åren så är det ju väldigt många av oss som har sagt nej, vi går inte med på det här längre. Det här funkar inte för oss. Vi tänker inte gå med på era idiotier och påhitt och bara villfarelser kring vad det nu än må vara för någonting egentligen. Så att inget ont som inte har något gott med sig. Och vi är alla här för att lära oss en massa olika saker. Och det här var en del av min upplevelse kring manipulativa relationer. Och vad det har lärt mig framför allt. Och att de är väldigt komplicerade att ge sig in i. För man tror att det är en själv som är dum i huvudet. Och inte kanske bara för att den andra parten har en tendens att tala om det för en ibland. Och tycka att man är dum i huvudet. Men utan det är för att det går liksom inte att vinna hur man än försöker. Det går inte att nå fram, det går inte att förändra personen i fråga. Det går inte att få ordning på sig själv, därför att ens eget energisystem blir jätteobalanserat i närheten av den här typen av människor som inte har kontroll på sitt eget. Och ofta så är det att de här personerna har väldigt mycket trauman själva som de behöver gå igenom och ta om hand. Men de vet inte hur de ska göra det. Och sen att själv då försöka navigera det här och vara en del av en sån oberäknelig människas liv. Det går inte att må bra i de situationerna. Det är en väldigt tuff uppgift för den individen som faktiskt väljer att göra det en period kanske. Som jag säger, det är it takes two to tango. Man får ju liksom stå sitt kast också när man väljer att gå in i de här relationerna. Och någonting annat på temat.
innan vi avslutar. Det är så stort ämne. Men jag hoppas att det har varit några saker som kanske har varit igenkänning för någon. Eller att det kan vara någonting som klickar med något, jag vet inte riktigt, någon som känner igen sig i något sammanhang här. I vilket fall så var det lite egen terapi för mig då, att få sätta ord på de här sakerna och berätta om de här väldigt intensiva relationerna som jag har haft i, när det kommer till just de här manipulativa karaktärerna. Och det är klart att det finns ju betydligt värre manipulatörer än de som jag har varit i kontakt med. Men jag tror att det här har varit en väldigt stor nyckel i varför jag vaknade upp till de sanningarna som jag vaknade upp till. Därför att jag fick på så nära håll uppleva den här typen av manipulation. Och att människor är också har den förmågan, så att säga. Och att lära mig då skillnaden mellan det jag ser och det jag känner. Och jag tror att det har varit en väldigt stor del i att bryta den här, det som vi kallar för mind controlen nu då, genom medien. Att det är, vi måste lära oss det som känns rätt och inte det vi ser eller det som presenteras, oavsett om det är siffror eller om det är en person som står och pratar om någonting specifikt eller om det är en myndighet som kommer ut med någonting eller om det, och så vidare och så vidare, utan det är verkligen resonansen som vi behöver lära oss hitta tillbaka till. Och det är, alla av oss har olika vägar dit. Det här var min. Och jag tror att jag ska avsluta där faktiskt. Så får vi se om jag gör en uppföljning kanske på det här så småningom. Om det finns intresse. Men i alla fall, tack för idag. Det får bli dagens video om manipulativa relationer. Tjuhu! så är det. Ha det bra. Hejdå!